Melvin, en av målskyttarna i bortavinsten i Västerås. Hur skönt var det att ta de här två poängen? Nej, grymt skönt. Och skönt att vi lyckas komma tillbaka där på slutet också. Så att det var riktigt sköna poäng då. Ja, för det satt ju hårt in. Hur upplevde du hela slutforceringen från oss och sett att vi kom tillbaka och faktiskt vann matchen till sist? Det är med grymt starkt. 6-5 spel där och slänga in en puck på kassen som seglar in. Så att det var grymt skönt och grymt bra av de som var inne. Så asskönt. Och innan dess var det du som hade öppnat målskyttet där i första perioden. Berätta om målet. Nej, men vi får en tek där i anfallszon som Linus och jag och Wick får. Och ja, men det blir väl en liten scramble puck där i mitten som studsar ut till Berra. Och jag kommer upp högt och bra skymning framför mål. Så den lyckades segla in, så det var skönt. Och du fick lira som du är inne på själv idag med en kedja med Linus och med Viktor. Hur var det? Nej, otroligt roligt. De är ju två bästa 06-erna i Sverige enligt mig och det är bara skitkul att lira med dem. Det är två grymt duktiga hockeyspelare, så att det är bara ut och köra, så det var skitkul. Och jag ser inte att det inte var första gången du stod på isen tillsammans med dem? Nej, det är inte, så det är ju skönt att ha det att vi har spelat innan i juniorlaget och så att vi har bra kemi, så det känns bra. Matchen överlag då, hur ser du på våran prestation? Med lite hack i match kanske, vi får inte riktigt till spelet, men som sagt, ändå starkt av oss att lyckas komma tillbaka och ta två poäng i den här matchen som man kan bygga vidare på, så det var bra. Och bortastödet här i Västerås, alla supporter på plats, vad säger du om det? Det är otroligt, grymt, många som är här på plats som du säger, och det stödet känner man verkligen när man spelar, så att det är en varm känsla i kroppen av supporterna, så det är skitkul. Axel, vi lämnar Västerås med två poäng, hur ser du på den här matchen som vi gör? Nej, men jag tycker vi kommer ut bra i första perioden. Vi får lite statistik där efter i pausen att vi har 9 helt målchanser, vilket är bra. Men sen ute i andra så blir det väl jämnare. Och sen i tredje så är det mycket slarv. Men skönt att vi vinner. Vad är det som gör att vi slutar någon vinner, skulle du säga? Nej, men det är starkt av oss att komma tillbaka. Det är någonting vi har saknat att göra, och det tycker jag någonting vi som lag kan bygga vidare på och få lite känsla av att vända en match. Och för egen del, du klev fram och satt avgörande straffläggningen. Fanns det någon speciell tanke där bakom din variant? Ja, nej, men det är väl en variant som jag har. Och det var skönt att den gick in idag. Stort bortafölj på plats. Vad säger de supporterna som var här? Ja, helt fantastiskt. Tyckte de lät mer än hemmasupporterna, och det är alltid ett plus på bortaplan. Nej, men de hjälper oss otroligt mycket där ute, så en stor eloge till dem. Och nu är det bara två matcher kvar i grundserien som spelas nästa vecka. En hemma och en borta. Tankar på slutspurten i serien? Nej, men det är klart att vi ska ta 6 poäng.